det första jag har gjort och som man alltid måste göra, det är att leverera ett gott resultat. Det är viktigt. Men det räcker inte alla gånger. Man måste också våga prova på att göra saker på ett nytt sätt. Prova nya vägar helt enkelt. Det är viktigt att man också till man skaffar sig ett nätverk på de företag man jobbar med. Lär känna de nyckelpersoner som finns. Och genom dem jobba fram nya sätt att jobba. Sen rent karriärmässigt så är mitt tips, och det har hjälpt mig, att byta jobb, byta företag helt enkelt. Det är oerhört lärorikt. Man tar med sig gamla erfarenheter in i det nya och kan ofta bidra på ett bra sätt. Ja, för några år sedan när jag jobbade på ABB så var jag med om en period där vi gjorde stora neddragningar i början på 2000-talet. Och på den tiden så satt jag i ledningsgruppen för ett av ABB-företagen i Västerås. Och det bolaget slogs ihop med ett annat företag och jag blev utan plats i den ledningsgruppen. Och jag satt lite vid sidan av under ett antal månader och fick göra en del utredningsarbete. Inte särskilt motiverande faktiskt. Jag hade stort stöd av min familj och mina vänner. Och jag tvingade mig själv att våga tänka nya banor och letade ganska förutsättningslöst efter nytt jobb. Och till sist hittade jag en ny utmaning inom ABB, men då inom ett område som jag egentligen inte hade tänkt mig från början. Så att ta hjälp familj, vänner, ett öppet sinne och ge inte upp helt enkelt. Ja, till att börja med så är det ju rätt mycket jobb för mig just nu som relativt nytillträdd vd för Inspekta. Och det jag har försökt göra det är att vara väldigt tydlig mot min familj och mina vänner vad mina prioriteringar ligger just nu. Så att vi på något sätt kalibrerar förväntningarna på varandra. Det andra jag gör är att jag tar aldrig med mig jobb hem. Jag ser till att jobba på kontoret och det kan vara att jag åker in ett par timmar på helgen till och med. Se till att jobba av saker och ting effektivt och sen komma hem och koppla av. Det allra viktigaste för oss är att hitta personer med sunda grundvärderingar. En genuin vilja att göra ett bra jobb, att göra våra kunder nöjda. Respekt för andra medarbetare, respekt för kunder. En nyfikenhet att prova på nya saker och lära sig nya saker är också viktigt. Mitt tips är att söka spännande jobb i de nätverk som man har. Och många gånger är de nätverken större än man först kan tro. Det är inte bara hos de närmaste kompisarna man kan finna jobb, utan även kompisars kompisar och bekantas bekanta. Det andra tipset jag har, det är att hitta jobb, även om det är drömjobbet, se till att man gör någonting, att man utvecklas på något sätt. Det kan vara allt ifrån att vända hamburgare på McDonald's till att åka utomlands och lära sig ett nytt språk. Men som arbetsgivare när man tittar i ansökningshandlingar så vill man ofta se att man har gjort någonting för att utvecklas. Även om det inte är drömjobben man har haft.